Dag 6 av att laga mitt knä. Ja, jag kände att det gick väldigt bra igår. Dag 6 av att laga mitt knä. Ja, det kändes ju väldigt bra igår, men jag tror att jag körde lite för mycket step-ups. Jag försökte på gymmet köra lite mer djup eller mer höjd, så jag ställde mig på en låda. Inte så jättehög, men jag tror att det var lite för mycket. Sen så gjorde jag ju dem på gräset där ute, bara på marken. Det kändes bättre. Men jag tror att jag överansträngde lite. Jag gick lite över min förmåga. Så jag har haft lite känningar i knät idag. Men fortfarande bättre än vad det varit tidigare dagar. Nu liksom för en vecka sedan. Mycket bättre. Så jag körde ju sån banded short range på jobbet. Sen så tänkte jag att jag ska bara liksom köra blodflöde short range idag. Så det blev massa hamstring curls. Fick en riktigt god pump. Jobba lite på att sträcka ut också. Sträcka ut bakre lår. Och sen så körde jag deadmills kallar vi dem. Avstängd gångband eller springband. Och så puttar man. När man går baklänges så puttar den. Så den är avstängd så jag puttar själv. För att få en god pump i framsida lår. Innan har det varit lite för mycket för mig. Det har gjort ont. Men jag har inte tänkt på att man kan faktiskt köra en incline. Så att den lutar och då blir det mycket lättare. Så kan man köra den precis på sin nivå. Så det kändes väldigt bra.